mål och välkomna till Myrtin av dig, Osmik Arven. Och idag så har vi sjätte avsnittet av Assassin's Creed 2. Det är alltså sjätte avsnittet, vi har kommit så här pass långt nu. Och här står vi med han, Ezio Auditore Firenze. Och vi är ju precis där vi avslutade i förra video. Vi är ju i Toscana, där den här lilla staden där vi tidigare dödat Vieri de Pazzi. I förra videon dödade vi 4 stycken av Jacopos medkonspiratörer. Vi dödade alla 4 av dem. Så det vi kommer göra i dagens video är troligtvis att mörda Jacopo. Det passar, eller vi ska försöka i alla fall. Och det, jag tror att det är det uppdrag vi har här. Men först har jag tänkt att vi ska göra det här lönnmördargraven. För vi har ju låst upp 2 stycken. Det här blir tredje. Då är det bara 3 stycken kvar sen. Så det är bra om vi låser upp den. Och som ni kan se på kartan nu så har jag gjort de här sidequests och sånt där. Så att vi ska få in lite pengar. Så nu har vi 29 000 faktiskt. Och det känns ganska nice med tanke på att vi har köpt mycket armor och sådana saker. Så vi kommer ju i den här videon lite senare förhoppningsvis kunna dra tillbaka till vårt hem, Auditore Villa, och uppdatera ännu mer butiken och sånt där. Så vi får in ännu mer pengar. Det tycker jag hade varit väldigt nice. Men vi börjar som sagt med det här lönnmördargraven då, där vi ska hitta ännu en nyckel. Så vi får se hur det går. Och det är ju som vanligt lite pussel där. Torre Grossas hemlighet. Ta dig till Torre Grossa och hitta lönnmördarsigillet som är gömt i det. Precis. Det ska vi lyckas med på något vis. Får se, det är en liten stege här. Jag vet inte riktigt. Okej. Jag tror. Nej, hoppa inte ner där. Så. Ja, vi lyckades komma upp i alla fall. Det var ett svårt smidigt, men vi kom upp, så det är alltid någonting. Okej, nu ska vi se vad det här är för typ av... Åh nej, det är vakter här! Okej, det är vakter och vi ska försöka klättra upp här. Upp där, okej. Sen igenom där. Och upp där för att komma upp till nästa våning. Och sen igenom det där fönstret, måste jag säga. Okej, det borde inte vara några större konstigheter. Men vi upptäckte det direkt, såklart. Inte så konstigt kanske. Får se nu, vart var vi skulle egentligen? Var det hitåt vi skulle? Ja, de verkar inte bry sig så jättemycket om oss. Eller jo, det är det vi gör, men vi bryr oss inte om dem, sa det. Här upp ska vi. Ja, försök ni bara. Åh nej, nu kan de kasta saker på oss och vi ramlar ner, och det vill vi inte. Åh, akta på dig! Åh, okej. Sorry. Du får skylla dig själv när du klättrar upp här med mig. Vi orkar inte ramla ner. Alltså, jag får inte styra kameran nu, vet ni. Okej. Jag skulle ha dödat dem här innan, tror jag, för att nu... kan vi kasta kniv på dem, tror du? Jag får inte låsa på dem heller. Nej, det får jag inte. Vi får försöka klättra, för då... Det finns risk för att de kastar sten på oss, och då kommer vi ramla ner. Fast de vet inte... Oh, där kommer en sten, såg ni? De vet inte riktigt vart vi håller hus just nu. Åh, upp. Okej, det är lugnt. Så, nu har de tagit bort oss, tror jag. Så. Jag tror det är lugnt. Där är vi till vakt. Han skiter vi på. Ja, försök du bara. Försök komma ikapp med om du kan. Så, nu är vi här. Här? Ja, vart är här då? Jag vet inte. Sorry, är det. Och här är fler vakter också. Ja, du är död. Sorry. Får se nu, vi ska försöka klättra upp här på något vis. Upp för tavlorna typ och så, eller hur då? Alltså gud vad vi blir jagade till. Kom med mig, bro. Kom då. Ja, just det, nu har du inte sökt sig längre. Tog jag svärd. Ja, rest in peace, sorry. Sorry, du får skylla dig själv när du ger på oss. Då får man faktiskt skydda sig själv, tycker jag. Okej, vi ska upp här, eller? Hej, grabbar! Ja, tjena. Vad håller du på med idag då? Ja, det var ju synd. Fick du inte komma hem till barnen ikväll? Det var ju tråkigt. Fan, vad hemskt. Är det upp här, tror du? Ja, men det! Det här blir nog rätt, tror jag. Och så upp då, Ezio. Upp! Upp! Så!
Och så ska vi klättra över så här. Ja, men ni ser, det här går ju som smort. Det tror jag att det inte gör någonting om vi upptäckt alltså. För då hade vi förlorat för länge sedan, kan jag säga. Okej, nu kommer vi till nästa checkpoint här, tror jag. Och vi ska upp, vi ska upp i ett torn, fast inuti tornet. I vanliga fall så klättrar vi utanpå tornet, men den här gången blir inuti. Undrar du att vakterna tar sig upp här egentligen? Behöver de också hålla på att klättra så här? Eller har de bara en hiss eller trapp någonstans? Jag tror inte de har någon hiss, va? Det känns ganska osannolikt. Hallå? Nähe? Ja, här ska vi. Nähe? Nu gör vi så här då. Okej, det gick. Bra. Ibland är det lite otydligt med hur man ska göra egentligen. Get down! Aj! Du kan get down! Okej, skit i ta. Då får du dö istället. Åh, herregud. Rest in peace, hörru. Så, alltså. Grejen är att de här tyckte jag, alltså när spelet var nytt. De här, vissa av dem här tyckte jag var lite svåra då. Men det är ju över 10 år sedan också, så när det här spelet släpptes så. Eller svåra ska jag inte säga, men jag var inte lika snabb som jag är nu. Men det kanske inte är så konstigt heller. Nu har jag ju spelat de här spelen ett antal gånger. Och jag blev mycket, mycket äldre också. Ja, med betoning på mycket. Sorry. Ni var för långsamma, så... I slit your throats instead. Okej, och nu ska vi... upp här kanske? Vart ska vi egentligen? Nu är jag lite lost om jag ska vara ärlig. Nej, där ser jag. Nu ser jag. Nej! Ezio! Han är på att ramla ner. Shit. Där, det där hade blivit jävligt pinsamt. Det ska jag väl säga. Nej. Men gud, nu känner jag mig jättekorkad. Jag som precis sa att bara, jag blir mycket bättre på det här. Så, där. Precis efter jag sa, för att jag sa det. Att jag blir bättre på det här. Hade jag inte sagt något så hade det inte blivit så där nu. Dit ska vi. Så. Jag undrar på riktigt om vakterna också måste hålla på att klättra så här som vi får göra nu. Jag tror inte det, va? Det vore lite opraktiskt. Ta sig till jobbet så här varje dag. Och då ska vi upp på dig, ja. Precis. Är vi redan framme nu? Nej, ni ser. Vi kommer ju upp på de här väldigt, väldigt snabbt. Vad är det? Typ 6 minuter? Ja, 7 minuter. Men ändå, jävligt snabbt alltså. Nu hade vi kunnat haft en timer på det här. Det är inga problem alltså. Vi hade ju klarat det. Det är klara Kai och Perika på Elite Challenge liksom, fast raida graven i Elite Challenge. Men då kan vi få komma över. Så, nu har vi tagit alla kistor, tror jag. Så ska vi bara ta storkistan också. Ska jag dricka lite vatten här. Det är så varmt över datorn hela tiden, så att jag behöver dricka mycket vatten. Han spelar så torr i käften. Sådär, då har jag klarat den. Då har vi ännu en nyckel. 3 av 6 nyckeln har vi nu. Och jäklar, Ezio höll på att spassa här lite också. Nu har vi 31 000 faktiskt. Ni ser inte det, men det är därför jag berättar hur mycket vi har. Ni får inte se hur mycket pengar vi har, så jag berättar det istället. Så jag vet inte, kommer vi kunna köpa någon mer armor och sånt där? Jag tror inte vi har låst upp någon mer just nu. För man får det kommer ju ny armor till butiken när man klarar kapitel. Alltså kommer vi vidare i spelet, så kommer det in bättre armor och sådär. Jag tror inte vi har låst upp de bättre armor just nu. Däremot kan vi uppdatera medicinväskan, kanske giftväska. Kan vi uppdatera vår hemstad såklart. Det är typ sådana saker i så fall. Och det bör vi definitivt göra. För att medicin kan gå åt ganska så mycket. Det ska jag tala om för er. Så, då var den klar. Riktigt nice. Då har vi ju nu... inte dig. Då har vi ju nu... det här. Minnet då. Alltså som är main... storyn. Och de här lönnmördargravarna, de hade jag inte riktigt behövt spela in video på egentligen. För att, alltså det har ingenting med storyn att plocka dem. Men det har ju med storyn att man måste hitta allihopa. Eller klara allihopa. Så jag tänker att det här, och ni kanske tycker att det är lite kul att se och sådär. Så vi kör dem i videon ändå. Och det går ju ganska snabbt så. Det slösar inte någon tid på det viset. Med sådana vänner, skugga Jacopo de Pazzi till tempelriddarmötet och börda honom. Så det är det vi ska göra nu. Och det här... där är han. Har han varit på någon gudstjänst? Jag antar det. I'll have more names for my list.
Det här är det som är lite drygt nu, för att den här missionet är ganska långtråkigt nu i början. Det blir spännande sen när vi har skuggat honom, men själva den här skuggadelen är inte så spännande om jag ska vara ärlig. Och det kommer ta, inte superlång tid, men så som jag minns det så tar det lite stund att skugga folk. Just den här. Men så är det alltså typ alla spel där man ska skugga folk, det är ju skittråkigt. Alltså nästan varje gång i spel. Ja, då kan ni få, ja precis. Nu har jag de här bara för att vi ska kunna bli osynliga. Okej. Är de sena eller vad sa de? Jag kan förstå det med tanke på hur snabbt de går. Herregud vad långsamt det här går. Alltså nu för att Jakob är gammal, men herregud hur långsamt kan man gå? Åh, herregud. Ja, vi får försöka skugga honom tills han kommer till tempelriddarmötet då. Vi får se hur det går. Vi har ju mördat, får se nu. Vi har mördat Vieri de Pazzi som är sonen, den yngsta i familjen. Vi har dödat Francesco de Pazzi som är Vieris pappa. Och här har vi ju Jacopo de Pazzi som är typ den viktigaste ur de Pazzi-familjen. Det är liksom han som är den familjens ledare. Så det är han som är kvar nu. Och vi har mördat Jakobos fyra medkonspiratörer. Det gjorde vi i förra videon. Vi mördade fyra pers i en och samma video. Och då menar jag inte soldater, då menar jag verkligen mål. Alltså så här, targets. Fyra stycken i en video, det var ganska coolt ändå. Ja, men ska ni hålla på? Nu tappar vi två stycken här. Ciao bello! Ja, det är bara att fortsätta jaga efter här alltså. Eller jaga efter, gå jättesakta efter snarare. What are you and the others planning, Jacopo? Ja, det kan man faktiskt undra. Vad är det ni planerar, Jacopo? Så det är ju, som sagt, det är ju liksom bossen kvar ur Pazzi-familjen. Det här vi följer efter nu. Och hörni, jag vet, det är lite långtråkigt just nu. Men om det är så att ni vill se mer av det här Assassin's Creed 2, så får ni jättegärna trycka tummen upp och skriva en liten kommentar. Jag fick faktiskt här på Snapchat nu precis innan jag började spela in. Snap och Karen för övrigt, om man vill lägga till på Snapchat. Det var, får se, personen hette Alexander, tror jag, om jag inte missminner mig. Sorry om jag inte fick säga vad det heter. Men ja, och han skrev då att han verkligen tycker att det är skitkul att jag... lägger ut video på det här, och det uppskattar jag verkligen, för jag tycker själv att det är jättekul. Jag brukar spela om de här alltså Assassin's Creed-serien regelbundet oavsett. Alltså, jag har ju spelat om det här alltså 700 gånger liksom. Så då tänkte jag, men då får jag ju göra det och spela in för en gångs skull. Alltså spela in på när vi spelar för en gångs skull. Och det verkar som att många av er uppskattar, så det är jag verkligen skitglad över. Det är jag väldigt tacksam för. Och det är ju faktiskt, för som sagt, jag har spelat det här jättemånga gånger. Så det är ju kul att få spela det igen, fast på ett litet annat sätt. För jag har ju aldrig spelat in det här spelet förut. Och inte de tidigare heller liksom. Eller, ja, den tidigare. Jag har ju spelat in så här lite grann av Valhalla, lite av Odyssey och så här, men inte alls på det här viset. Vänta, vad sa han nu? Någonting, Tempelriddaren, eller va? Jag hörde inte vad han sa. Men i alla fall, det är väldigt kul att kunna spela om spelningen fast på lite annorlunda sätt mot hur jag är van vid att spela om det på. För att det är väldigt kul att få ha er med. Det måste jag ändå säga. Det är väldigt, väldigt kul. Så, som sagt, det är jag väldigt tacksam för. Nu ska jag säga, jag tror att vi börjar närma oss målet. För att som de sa där, med konspiratörerna som vi började i förra videon. De sa ju att mötet kommer ske nära romerska gudar och i skymningen, eller mörkret. Och nu är det ju natt. Ja, det är så här mörkt det blir på natten när jag spelar. Det är mitt så värst mörkt. Men det är ju skönt, tycker jag. Så jag tror faktiskt att det är här nere som de ska mötas. För ni ser, det är lite så här gamla romerska pelare och sånt här. Och där borta ser man ju att det är ännu fler pelare. Så jag tror faktiskt att det är där. Jaha! Kom ni också nu? Okej. Ja, vad bra. Då kan jag ställa lite här. Bra. För ja precis, de kommer ju gå ner där. Och då måste ju vi försöka följa efter utan att bli upptäckta helst. Ja precis, jag tror vi bara kan traska efter faktiskt. Nu har vi ju två personer vi kan gömma oss med.
Så länge de går nära så är vi skuggade liksom. Eller, ja, gömda, måste jag säga. Kan ni sluta tappa det? Det ser ut som att mötet sker här nere, hörni. Kan vi komma förbi här utan att vi är upptäckta, tror du? Nähä? Okej, va? Vänta, okej. Okay. Det där blir jättekonstigt, men ja, vi kommer ju fram i alla fall. Så. Här har vi Depazzi, alltså. Och Rodrigo Borgia är här också. Clearly. As the others would be here with you. Say nothing of the fact that Firenze remains in Medici hands. It's Francesco's fault. His impatience made him reckless. I tried to be the voice of reason. More like the voice of cowardice. You're one to talk, Signor Barbarigo. Had you sent us quality weapons instead of this garbage you Venetians call armament. We put our faith in your family, and you repay us with inaction and incompetence? Then when asked to account for your failures, you make excuses and insult us? How do you expect me to respond? I don't know. It's all right. I do. Ja, men trevligt. No. Please. No, don't. Please don't what? Fan vad hemskt. Ja, det var ju därför vi var här i och för sig. Vi skulle ju ändå döda Jakob på så. Spare me. No. Ah. What a mess. So sorry to have claimed your prize. Assassin. Oj då. Ja, de märkte att vi var här. Aj då. Okej. Okay. I honestly think I wouldn't expect you to follow. That I didn't plan for it. We've been at this a lot longer than you. Kill him. Nej du. Ska inte döda mig. I know you're only doing as you're told. So if you release me, I will spare your lives. Ha! Listen to... Okej. Ni har ju jättemycket grejer. Aj! You sono grossi. You're too slow. Ja, tack för den. Det var den jag ville ha. Ah! Just det, var inte så kaxig längre. Ah! Kom med mig, bro. Men kom då. Kom då. Kom. Ja, just det. Tack för spjutet. Tack så mycket. Ah. Ah. Så. Ja, nu fick han kniv i magen och sen svärd genom strupen och sen en kniv genom strupen också. Oj oj. Oj oj. Jag tror att Jacopo De Pazzi är död. Jag tror verkligen det. Ja, det känns ganska uppenbart. Döda honom. Men det gjorde vi precis. Ska jag luta honom också. Så, med sådana vänner synkat. Oj, oj. Minne synkroniserat. Sekvens 5 avklarat. Vi har klarat 5 sekvenser redan. Herregud. Och det här är avsnitt 6. Så det är ju ungefär, inte riktigt men ungefär en sekvens per avsnitt. Inte riktigt men nästan. Det känns ju ganska bra ändå. Nu får vi se vad som händer här. Då har vi dödat hela Patsy-familjen. Eller hur? Måste ju vara så. Det känns som det i alla fall. Om det inte är någon till som vi har missat. Jag tror inte det, men. 1479! Tiden fortsätter att gå framåt, alltså. Nu kommer jag inte riktigt ihåg. När spelet började, som sagt. Vilket årtal det var, men. Oj, oj. Nu är vi tillbaka i Florens, ser ut som. Ska vi snacka med Leonardo kanske? Det är därför vi är här. Får se hur kartan ser ut nu. Vi har ett mission där. Ja, det är bara det som finns på kartan. Då gör vi det. Vad är det för ett mission? Medici. Jaha, vi ska snacka med Lorenzo Medici. Pazzi are dead. Ja, precis. Every one of them. I must admit.
Bra jobbat, hörni! I believed I could desire the death of others so badly. Nor I. Ezio. Thank you for the role you've played in keeping this dream of mine alive a little longer. L'onore è mio, signore. What will you do now, figliolo? There are still others I must hunt, signore. Ja, det är det. They're already digging their claws into the heart of Venezia. No. La bella Venezia. Then that is where your journey must take you. Ooh, hörni. Before you leave us, I have something for you. Ska vi åka till Venedig? A gift. This cape identifies you as a friend of the Medici. As long as you wear it, the city guards will be more tolerant of your actions. But be warned, it will not grant you immunity from the law. Det där är väldigt nice. Så nu har vi alltså fått en mantel av Lorenzo. Nu har vi fått en mantel av Lorenzo, så när vi bär den i Florens så blir vi inte lika rätt efterlysta. Och den är ju ganska fin också. Den är ju ganska fin. Det måste man hålla med om. Jag är permanent anonym för Medici-vakten. Ja, precis. Så jag tror... du blir inte mer ökänd i Florens, precis. Det är så till mig. Och Toscana, så det är två städer. Så jag kan ju göra olagligheter och då kommer ju vakterna att jaga mig. Om jag skulle ju böta de här skulle de ju göra motstånd såklart. Men jag kommer inte vara efterlyst efteråt. Jag kommer liksom inte få ökänhet så här. Så det är faktiskt väldigt, väldigt nice. Det är ju skitnice. Väldigt lyxigt. Det är skönt att man får det här. Men nu låter det som att vårt nästa mål är att dra till Venedig till och med. Det är ju ascoolt ju. Venezia. Ja, det, ja, jag vet inte vad jag säger på italienska. Varför försöker ens? Vi ska se vad vi ska göra här borta. Ja, nu blir jag Leonardo. Jag sa ju det. Ni trodde inte på mig. Leonardo! Mi dispiace, messer, but he is gone. Maestro Leonardo was commissioned by a Venetian noble to paint some portraits. He paid for the maestro to move his entire workshop to Venezia. It's quite an opportunity. Okej, okay. Så vilken tur slumpen. Alltså har även Leonardo dragit till Venedig. Det är ju en jäkla tur. Mante förvärvt. Jag tycker faktiskt att vi drar tillbaka till Montegiani-villan, Auditore-villa. För att uppdatera lite, ta ut lite pengar och sånt där. Och kanske se om vi kan köpa någon mer armor eller bättre vapen. Och så här. Vi får se. Men vi drar hit en snabbis här. Sen så ska vi väl dra till Venedig. Eller försöka i alla fall. Vi ska börja dra oss ditåt. Det är ju ascoolt. Så hela Pazzi-familjen är död. Det känns bra. Men vi, nu är det alltså dags att dra till Venedig. Och här är ju 9899 finns nu i kistan. Det är mycket pengar alltså. De ska vi definitivt ta ut. Det ska vi verkligen göra. Vi ska dra upp här också och lägga i fler fjädrar. För jag tror jag har fått typ en eller två till fjädrar sen väl i sist. Och det är ju så här. Ja, som sagt, vi kommer inte fokusera på att samla dem i de här videorna. För det är bara samlingsobjekt. Nej, men när jag ändå har dem kan vi lika gärna lägga i dem. Två stycken hade jag. För värdet på den här staden ökar ju lite grann. Inte mycket, men lite grann. Så det är ju värt det då ju. Ska vi ta ut våra pengar. Så nu har vi 44 000 till och med. Herregud. Och så ska vi dra ner till de här statyerna igen. Och placera en nyckel till. Eller är det två nycklar till med? Vi har ju tre nycklar. Vi har bara placerat dem en gång, tror jag. Vi får gå fram här och kolla. Jag tror inte att vi har fått den här. Nej. Den här kanske vi har fått. Ja, den har vi. Nice! Och även alltså att placera nycklarna i rätt staty så här, då ökar ju också värdet lite grann. Inte mycket, men lite grann. Här var det. Placera sil. Så. Så nu har vi bara tre sil kvar att låsa upp. Det känns nice. Vi ser. Och då kommer vi få tillgång till den där armen som är låst bakom. Och den är väldigt bra kan man ju nog säga. Så nu ska vi dra ner till... Nej just det, vi ska prata med den här arkitektsnubben också. Och uppdatera grejor i staden. Vi kan inte placera några nya här va? Nej. 20 av 30 har vi fortfarande. Det är skitnice. Ska vi prata med dig också. Buongiorno. Buongiorno. Salute, Ser Ezio. Shall we take a look at the list? Ja, det ska vi. Så då tänker jag att vi ska...
och se här nu. Vi kan uppdatera skräddaren, för där lär vi handla nu. Alldeles snart. Vi kan uppdatera läkaren också, för jag tror värdet ökar ganska mycket på det här stället. Av att göra det. Smeden är väldigt dyr, men det är bra. Konsthandlaren är inte jätteviktig. Smeden kan vi faktiskt ta och uppdatera. Det är väldigt dyrt, men det är ju som sagt bra. Får se nu. Så kan vi ta en tjuvskråd och öka värdet på staden. Brunn kan vi ta också, öka värdet på staden. Så det blir mycket, mycket finare och bättre. Vi kan ta en kyrka. Och det finns även kistor inne i kyrkan och sådana saker som man kan få. Gruvor finns, samma sak där. Vi kommer inte bry oss om det nu i de här videorna, men ändå. Vi kan köpa bordell bara för att öka värdet. Okej, nu har vi slösat mycket pengar här. Slösat, investerat mycket pengar. Så nu har vi bara 4 000 kvar. Men värdet ökar med 44 750. Så det är ju, alltså stället är ju värt väldigt mycket just nu. Och det betyder att vi kommer få in pengar väldigt mycket snabbare. Och vi får bättre rabatter på smedjan och sådana saker. Nu kommer vi inte ha råd att köpa grejer, men... Rustning! Ja, det finns inga nya rustningar. Jo, metallarmskenor fanns det faktiskt. Det var det. Vapen då, finns det något nytt här? Kroksabel. Den var jävligt bra. Den har högre skada och högre parering med lite lägre hastighet. Så den hade man gärna velat ha. Den hade varit nice att köpa faktiskt. Vi kan köpa fler kastknivar, för det är alltid bra att ha. Rökbomb har vi fullt. Reparera kan vi göra. Man måste reparera rustningen och sånt när den blir skadad. Sen får vi se här. Nu har vi inte råd här, tror jag. Väskor. Knivbälte. Ja, vi kan köpa knivbälte då, så vi får plats med fler kastknivar. Färga kläder. Ska vi testa att göra det? Den här ser ju typ ut som den vi har. Vi får testa. Men det är ju svårt. Man får inte riktigt se hur det ser ut innan man... det var ju ganska lika, tycker jag. Jag vet inte om det var så snyggt. Men... får se. Vi kan kolla igen. Nej. Färgkläder. Den här har vi inte råd med. Den var oss cool ju. Ockra. Men ockra, den är ju gul. Men den är grå och gul typ. Testa att dra på den istället. Nej! Den var ingen fin alls, tyckte jag. Fan, har vi slösat pengar på det här nu? Färgkläder. Det är den man vill ha, men den har vi inte råd med. Den lär inte vara så nice. Jag tror vi tar lönnmördarvitten då, alltså. Jag tror vi gör det. Du slösade det lite pengar där, men vi får pengar snabbt igen, så det gör inte så mycket. Vi tar lönnmördarvitt nu, så får vi se sen. För jag tror att det är lite olika färger i olika städer också, så där, så. Jag tror det. Nu ska vi se om vi kan använda fast travel. Jag tror inte det, faktiskt. Vi kan kolla. Florens, Toscana. Nej, det är ju inte dit vi ska. Vi ska ju faktiskt till... hit ska vi. Okej, det är till Florens. Men vi ska först till Florens och sen vidare därifrån. Är det så det är? Om vi drar dit då, så får vi se. Ja, vi har väldigt dåligt för pengar nu. Men vi kommer få tillbaka pengar ganska snabbt. Så det gör inte så mycket. Det gör inte så mycket alls faktiskt. Och se här nu. Och sen härifrån ska man vidare. Det är så det är. Precis, så härifrån ska vi vidare dit till bergen. Så då får vi gå ut härifrån. Så jag tror vi sparade ganska mycket tid på det där ändå. Med att fast travela till Florens. Där. Till bergen? Vad ska vi till bergen och göra? Vi ska ju till Venedig. Men ja, vi kanske måste ta oss dit först också. Det är väl det. Det kanske är en ganska lång bit dit. Jag vet faktiskt inte. Vi får se hur det går nu. Oh, men spännande. Nu vet vi inte riktigt vad som kommer hända. Till bergen. För att vi har ju liksom... spelet har ju hittills hamnat om att hämnas, att familjen blir dödad och sånt där. Vi har dödat hela Pazzi-familjen, vi har dödat Alberti, Uberti eller vad han hette. Och vi har hjälpt Leonardo en del och, alltså så här, ja. Okej. Okay. Så, men nu vet vi inte riktigt hur story kommer fortsätta. Där var han ju! What luck! I have run into a bit of trouble. Let me see if I can help. I know how to fix it, but lack the means to do so. Jaha. You could just lift the wagon. Uah!
What is this thing? Eh? It looks like a giant bat. Oh, nothing. Just an idea I've been working on. I could not leave it behind. What is it for? Well, I shouldn't really talk about it. Beh, al diavolo. I can't hold it in anymore. Ezio, I think I figured out how to make a man fly. Ooh. Come on, I'll drive. But I haven't even told you where I'm going. Nej, det är sant. Men det vet vi redan. Oj, oj, oj. Ska vi få lida en sån här bjässe nu? Okej. Okay. Här idag i Romagna. Kör Leonardos vagn till Venedig. Mot Venedig, står vi nu till och med. Venezia, such a beautiful city. So many sources of inspiration. Men vi är inte framme ju. Piazza San Marco, l'Arsenale. What's wrong? We're not alone. Nej, du har häst också. Nej, men hallå! What's happening? Who are they? Rodrigo Borgia's men. Why? Antagligen. What do they want with us? I think they want us dead. Leonardo, hi! Det tror jag också. Jaha, okej! Okay. Åh, jäklar! They're trying to pull the horse! Knock them off! Men hallå, kan ni? Ezio, someone's on top. Two sharp turns to make the carriage roll. Hallå, kan du ramla av eller? Ja, just det. Watch out. Don't let the carriage roll over. Don't let the carriage roll over. Där då. Jag ska försöka. Hallå, kan ni ramla av eller? Ah! Hörrni, det här är ju intens. Det här tycker jag att de... Stackars hästar också. Och stackars Leonardo som sitter där bak och skuttar runt. Åh, oh, shit. Men vad gör du där uppe? Bort med dig, ner med dig. Åh, oh, shit. Åh, hörni. Kan någon hjälpa mig eller? Åh, och så kom igen. Yes. Nej, men hallå, vad gör ni nu då? Tänd ni eld på bron? Men fy vad otrevlig han är. Ja, just det. Hold on tight där bak. Du också så står där bakom. Oh! Rina och... Oh! Ja, men nice. Jag tror han dog. Och hästen. Okej. Okay. Oh. Ja, men gud. Ni är galna. Ska ni hålla på att skjuta pilar mot mig nu också? Herregud. Ja, nu är inga soldater uppe på här i alla fall. Och så alltså kommer de bara för det. Åh, oh, jävlar vad han hoppar. Men bort med er. Ni är inte välkomna. Ezio, watch out behind you. Do something. Ner med dig. Ni är inte välkomna ombord. Ni har ingen biljett. Ner med er. Alltså Leonardo, kan inte du typ skjuta dem eller någonting? Just det. Åh nej, nu blir det mer pilar. De är galna som skjuter pilar mot sina egna också. Ja, men kan du ge fan i mig? Jag försöker åka till Venedig. Eller ja, det är det de inte vill i och för sig. De vill inte ha oss där. Herregud. Just det! Man är inte kaxiga längre. Åh, oh, herregud. Ska det vara så... Ska det vara så här kaos för att åka till Venedig? Uh-oh. Uh-oh. Kom igen då, pojkar! Är det mig ni vill ha, eller? Aj! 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 Bort med er, fula fan! Ja, alltså... Ni kan ju... Sluta upp med det här! Vad har jag någonsin gjort er? Förutom att sabba alla era planer. Aj! Alltså, kan du åtminstone sluta? Yxmannen.
Aj! Din yxa är ont ju. Just det! Nu är det så kaxiga längre. Ja, det blir efterlyst också. Kom ett med bro. Non c'è la faia col your mom. Vad säger du? Odio questi momenti. Just det. Åh, oh, herregud. Det är jäklar vad många de var. Okej, okay, jag tror vi klarar oss. Det gick bra, det gick bra hörni. Vi kanske borde ta en häst förresten. Vi kanske inte behöver ska springa hela vägen. Så där. Åh, oh, herregud. Det gick ju bra, vi klarar oss. Vi klarar oss. Så, perfekt. Tävlingar upplåsta. Ja, jo. Det kan jag tänka mig. Lönnmordskontrakt upplåsta. Det kan jag också tänka mig. Kuriruppdrag upplåsta. Ja, det är bra. Då kan vi dra in pengar liksom. Och även strykuppdrag upplåsta. Ja, det är ännu mer pengar. Det är bra där. Det är bra det. Det är riktigt bra. Herregud. Så vi är alltså nu på väg till Venedig. Det är nice. Med Leonardo. Manta är verkligen slös i detta område. Nu är vi dock inte i Venedig. Vi är i Forli. Lönn. Det fanns en sån grav där. Okej. Okay. Och där har vi nästa minne. Okej, okay, åh herregud. Jag tror vi tar den här viewpointen först. Bara för att vi ska få se lite på kartan. För jag tror det kan vara ganska bra. Och herregud, vilken sunkig stad vi har hamnat i. Du ser ju jättedystert ut här. Oh, 6900 i kistan. Och det är liksom en på en uppdatering, vad ska jag säga. Eller en insättning kanske man ska säga. Där tar vi lite pengar direkt i nya staden. Ska vi ta den här viewpointen tänkte jag. Så kan vi dra vidare till nästa minne sen. Bort med det. Där. Den här staden var inte särskilt vacker om man säger så. Den var inte särskilt vacker alls. Men vi har ju hittat en ny lönnmördargrav här i alla fall. Som vi ska fixa sen. Så det är nice, det är bra. Då har vi ju, för det är tre stycken kvar. Så vi måste hitta två stycken till. Vi har ju nu hittat, ja vi har tagit tre. Vi har hittat en fjärde, så det är två stycken kvar som sagt. Och nästa kan man ju tänka sig finns i Venedig. Så kan det ju vara en eller två i Venedig. Eller så, oj jäklar. Eller så är det nästan någon annanstans, jag vet faktiskt inte. Men man kan ju åtminstone tänka sig att en till är i Venedig. Minst. Se nu, vart tusan är minnet då? Här framme, där borta lyser det. Får se nu, åh oh, men herregud. Kan vi, ja vi hoppar nog av tror jag tror det är lättast. Etsy over here. Okej. Där borta är just det. Det är väl Leonardo där som står där, ja det är det. Nice. Han var på en stav. Over here! Ja, men jag är här, du. You saved my life. Va? I did what had to be done. You would have done the same. I doubt it. Bravery is not my strong suit. I owe you a debt, brother. Di niente. Tutti a bordo! Fra poco si salpa! That's our traghetto. Venezia waits. Ja, så det är båten till Venedig, okej. Where's your pass? What pass? You don't have a pass? You cannot enter Venezia without a pass. Who invited you? Nobody. Basta! No pass, no entrance! Don't worry, Leonardo. I'll come up with something. Jaha, så att vi får inte åka med. Don't just stand there! I need help! Jaha. En dam i nöd nu också, okej. Okay. Alla man ombord, jätteskrikande kvinna tillbaka till hamnen. Absolut, det ska vi göra. Vi får försöka hjälpa henne. Där har vi en båt. Den tar vi. Man kan faktiskt köra båt i det här spelet. Det är nice. Eller ja, båt och båt. Eller ja, det är väl så här en gondol typ heter det väl. Ro. Rädda den strandsatta kvinnan. Ja, vi ska försöka. Herregud. Strandsatt, vart är hon ens? Där borta. Hur tusan har hon hamnat där? Det kan man verkligen undra.
Madonna. Oh, you're good. The ladies must like you. What? Men vad, du får väl hjälpa till och ro åtminstone. Hallå? Only to help someone in distress. Which is exactly why you impress. Jag vill ro bara. Auditore, but please, call me Ezio. Call me Ezio. I'm Caterina. Caterina. Ezio. We must find you. Men här, alltså den här båten var inte så jättelätt att köra kan jag säga. Den var jätteseg att svänga med. There is perhaps something you could help me with. I'm all ears. Kan hon hjälpa oss få åka med båten tror? Alltså, jag svänger så mycket jag kan. Jag lovar. Så. Yes, signora. Whatever you say, signora. He won't trouble you anymore. I took care of it. Thank you, Caterina. Perhaps we'll see each other again. Okej, så hon fixar så vi får åka med. Schysst. Myself in the city of Forli. It would be my pleasure to welcome you. I look forward to enjoying your hospitality. De hade lite tension där, kan jag säga. Accept my most humble apologies, messere. But had I known... It's quite all right, my friend. Okej, får se. Kan vi åka vidare till Venedig nu, tror jag? Där står en vinkar också. Do you know who that was? My next conquest. I don't think so, Ezio. That's Caterina Sforza, daughter of the Duca di Milano. Her husband is... Husband? Si, her husband is the Lord of Forli. Jaha, oj då. Forlis härskare. Dangerous as she is young and beautiful. Sempre come una donna per me. Oj, oj, ja. Får se, kommer vi ta oss till Venedig nu då, tror du? Får se om vi kommer fram. Hoppas det, hoppas. Nej! Everything all right? Better than all right. You're making amazing progress. Amazing's quite a strong word. Then why are we stopping? Prolonged exposure to the animus can have, side effects. Awesome. It's nothing to worry about. You haven't shown any of the symptoms. Symptoms? What symptoms? Degradation of cognition, temporal hallucinations, multiple awareness issues, overlapping realities, you know. So what you're saying is... What we're saying, Desmond, is if you're not careful, you may not need the animus to visit with your ancestors, which wouldn't be a bad thing, assuming you could control it. Up until now, though, no one has. Subject 16. We have safeguards, Desmond. And they kept him in the animus for way too long, sometimes days at a time. Oi. We're being careful with you. I hope so. Anyway, I was hoping we could test out your skill retention. See if you've picked up some of Ezio's abilities. I'm game. Great. Meet me downstairs when you're ready. Okej, så vi ska testa om Desmond har lyckats låsa upp några av Ezios förmågor, om jag förstår rätt. Och då antar jag att det är hit någonstans vi ska. Och så att vi ska ses där nere. Och det här är där nere. Åh gud, ja, här är hon. Hallå Lucy. Jag är här nu. Ja, ja, Desmond har ju definitivt Eagle Vision, ja, det kan man ju lugnt säga. What's the plan? We're gonna see what you've managed to retain. Come on. Vad ska vi göra här inne då, på lagret? Abstergo's out there, looking for us. Ja, det kan jag tänka mig. They're better funded and better equipped. So it's only a matter of time before they find this place. We need to be ready for them when they do. I want you to activate the warehouse's defense system. I'll let you figure out how to reach the sensors. Oh, come on. Not even a hint? Open your eyes, Desmond. Så vi ska starta olika... Oj! What the hell? Lucy? I'm seeing things. Det är stegig. Do the hallucinations last longer than 30 seconds? No. Then it's nothing to be worried about. It'll pass. Ja, men va? Det låter lite oroväckande, måste jag säga. How am I doing? You've picked up every single one of Ezio's skills. Va? The adoption rate is fantastic. Another day or two and we'll be done. Ja, så han verkar ju ganska agile, men det är väl inte så svårt att gå upp för stege. Alltså, jag hade inte kunnat gå upp så där snabbt, men...
Herregud. All right, you gotta tell me. Why Ezio? Why Italy? Ja, eller hur? We could have just gone back to Altair again. Followed him during his early years. It started with 16. Ah, good old subject 16. He repainted my room, you know. With his blood. I'd been going through his files. Vidic flagged a couple of his animus sessions. A bunch of different ancestors, different dates and locations. Men ja, är inte klar. In Africa, the Middle East. But towards the end, he became obsessed with Italy. I think he knew about the vault. The vault? A few of the records of his later animus sessions are missing. Sessions that are there. Okej, det var på marken där också. Är det den vi ska ha? After everything I put him through, it's all scrambled. If we hadn't pushed 16 so hard, we'd have the answers already. Ja, det förstår jag. And maybe he'd still be alive. Så. So you're after the codex and the vault. I knew you had an ancestor in Italy who was at the center of all of this. Så. All right, I think we're done for the day. You should get some rest. Lucy, what happened to 16 wasn't your fault. You were just as much a prisoner as I was. Thanks. Good night, Desmond. Jo, det var så. God natt, Desmond. God natt, Lucy. I'm glad you're here. Ja. Det var snällt sagt. Det var snällt sagt av Lucy, tycker jag. Hej då, Lucy! Nu ska jag springa och sova, som du sa. Dörn! Okej! Okay. Det här är lite oroväckande. Desmond, vad gör du? Det här kan man definitivt kalla biverkning. Hallå? Vad är det som händer nu? Hörrni, vad är det som händer nu? Ooh! What is this? Where am I? Det fan var coolt! Altair. That must be his target. I must have passed out. Just having some kind of weird dream. Going without sleep, who knows how long. Guess I shouldn't be surprised. Det här är jävligt coolt alltså, att man får spela som Altair igen. Det är jävligt coolt. Okej, nice. Bra jobbat Altair, du suger. Sådär, jag fick klippa lite för jag lyckades tappa bort henne. Men jag vet ju vart vi ska, så jag klättrade till rätt ställe. För jag trodde att det var att hon redan hade sprungit dit, men det hade hon inte. Så jag fick... ja, men schysst. Så jag fick klättra ner igen och försöka hitta henne. Men nu har vi hittat henne i alla fall, så... om ni undrar varför jag klippte där, så... så vet ni det. Ja, som jag sa innan här, som nu bortklippt, är att alltså Altair klättrar så otroligt sakta, som ni ser, när man är van vid hur snabbt Ezio klättrar. Alltså det är helt otroligt vilken skillnad det är. Det är jättestor skillnad. Kom igen nu, Altair. You can do it. You can climb. Men här, du kan vara lite snabbare, snälla. Åh, herregud. Ja, nu är vi på G här i alla fall. Men väldigt coolt att man får återuppleva Altair lite grann igen. Eller återbesöka Altair, ska man säga. Så. It's the woman from Acre. What's her name? Maria. Yeah. I wonder what he wants with her. Whoa. Oj då. Wasn't expecting that. Nej, det gjorde man definitivt inte. Jaha. Hej då Altair. Wait a second. Why aren't I following Altair here? I'm stuck here with Maria? Oh shit. That must be. This is one weird dream. Ja, det kan man ju lugnt säga. Väldigt, väldigt udda dröm. Ja, herregud. En väldigt, väldigt udda dröm.
Så allt är träffa någon som heter Maria, som såg ut att vara tempelriddare, för att han hade ju korset på ryggen och sådär. Men jag vet inte riktigt. Och nu springer han därifrån. Okej. Okay. Så det är väl så Ezio till slut efter väldigt lång tid kommer till världen. Kanske. Sorry to barge in och till slut like Esmen då. It's getting late and we were... Hey, you okay? Yeah, all good. Weird dreams, that's all. All right. I'll let you get ready. See you in a few. See you in a few. Och det betyder också att det är slutet för det här avsnittet. Join us. Sorry. Long night. What a professional. What a professional approach. Alltså det är så otrevligt, Sean. Well, you'll forgive me if I want to get some actual work done. Madness, isn't it? Sean. Madness. Please, that's enough. All right. Alltså det är så jävla otrevligt, det finns inte. Men hörni, stort, stort tack för att ni har kollat på den här lilla Assassin's Creed 2-videon. Det här var ju sjätte avsnittet, så vi har kommit en ganska bra bit. Det börjar bli väldigt spännande. I nästa video så lär vi ju hamna i Venedig, jag hoppas det. För att vi tog ju båten när vi åkte iväg och de var ju på väg mot Venedig. Så jag antar att det är där vi kommer hamna i nästa video, jag hoppas det i alla fall. Men hörni, stort, stort tack för att ni kollade på den här videon. Jag hoppas att ni tyckte om den. Om ni tyckte att den var bra, tryck gärna tummen upp, skriv gärna en kommentar. Och är du sådär prenumerant, får du självklart bli det. Ha det skitbra nu, så hörs vi förhoppningsvis i nästa video. Ha det gött allihopa, hej då! Ett stort tack till mina supermedlemmar. Det är MickeyJ79, SwedishGamerGirl, Sällström, MacMedan, Albert Kjellman, Jun Eriksson, Venice22 Kettle, Limpan2811 och Emma Pernfors. Stort tack till er!